Si ves no fue, vilken procentsats, es escribo a la procentsats da, 20%, 73%, 26%, 30%, 33%, 50%. Hör ihop med varannan. Ska vi titta A nu då. Varannan. Betyder jag. Du. Jag. Du betyder nej. Ser du att du får, jag är 2 av 4. Så det måste vara en halv. Och det blir 50%. B. En tredjedel. Så en tredjedel. Cirka en tredjedel. Så ni dividerar en tredjedel där. Så får ni 0. Sen har 10 där. Så 3. Så ni har 10 en gång till. 3 och så fortsätter det bara. Så det måste vara 0,33. Cirka en tredjedel. C. Knappt 3/4. Knappt betyder mindre än 3/4. Så det måste vara den där 73%. E. Nej, D. Menade jag. D. Drygt en fjärdedel. Drygt betyder mer än. Det måste vara den där. 25% är en fjärdedel. Så det måste vara. Nej. Mer än 25, sen det var 26%. E. 3 av 10, alltså 3 av 10. Eller om vi förlänger det med 10, så får vi 30 av 100. Så det måste vara 30%. Ja, där är det. F. Var femte. Så om vi förlänger den med 20. 5 gånger 20 är 120, så det måste vara 20 av 100 delar. Då har vi 20%. Då är det. Så.